Hej. Jag är ute och går här på Söder. Jag är på väg till frisören. Jag ska till Tony Guy och klippa mig. Och jag lämnar Ninja hemma ensam. Och det känns jättejobbigt. Det känns som att jag inte har... Det känns som att jag förlorat en kroppsdel. Det var jättejobbigt att lämna henne. Jag har haft ont i magen hela dagen. Bara för att jag ska gå. Men jag har inte klippt mig på ett år. Och jag litar inte på några andra frisörer än just Tony Guy. För att de flesta slaktar liksom mitt hår. Och vem fan bryr sig om mitt hår egentligen? Jag har skitont i magen och värsta ångesten för att min lilla nöff är hemma. Hon är med pappa, så jag är inte orolig så. Men hon var jätteledsen precis innan jag skulle gå. Hon bara grät och ville vara i min famn och grät när hon var hos pappa. Och så. Fast det gick bra när vi sa hej då. Hon tycker det är kul att säga hej då. Men... en ganska dålig tidpunkt på dagen. Det här är klockan är 4. Eller ja, klockan är inte 4 än, men jag ska klippa mig klockan 4. Och hon brukar bli gnällig vid 5, så jag kommer inte hinna hem tills dess. Och jag har jätteont i magen. Och är jätteorolig. Ja. Vi ses på vloggen. Hej då.